Hej och välkomna tillbaks till Funktionsvara. Jag heter Sofia och här på min YouTube-kanal berättar jag om mina NPF-diagnoser som säkert flera av er redan känner till som följer min YouTube-kanal. Och idag sitter jag hemma och filmar igen för att utanför fönstret jag riggade faktiskt upp kameran så ni skulle se utanför, men det visar sig att man ser inte så bra om jag ska vara i fokus. Men tanken var i alla fall att jag skulle visa att det är snöstorm ute och att det är därför jag är hemma. Men eftersom jag riggade kameran just vid fönstret så blev jag också ganska oskarp emellanåt. Jag får nästan sitta så här framåtböjd. Det ser lite läskigt ut. För att jag ska synas bra i bild. Men det jag tänkte prata om i dagens YouTube-video. Ja, det blir lite tyst. Vad var det jag tänkte prata om? Ibland får man sådär när man blir så trött och liksom lite sliter att man inte kommer på vad man skulle säga. Inte för att det hände mig eller hände just nyss. Nej, men idag tänkte jag prata om idoler. Eller förebilder man kan ha. Alla har väl haft någon förebild. Kanske någon sångare eller skådis man tycker om. Och hur det påverkar. Jag har ganska många som jag anser som mina idoler och som jag ser upp till. Bland annat ett band, nu känner säkert flera av er till det, som heter BTS, som är ett koreanskt band som sjunger koreansk popmusik som kallas K-pop. Men jag tänkte inte fokusera just på K-pop och vad det är och vad just BTS är, utan mer vad det är att vara ett fan och vad det har för innebörd. För mig är det ganska viktigt det här med att ha några att se upp till. Och anledningen just att jag ser upp bland annat till BTS är för deras budskap om att man ska älska sig själv och acceptera sig själv. Love yourself, speak yourself. Och de har jobbat ganska mycket kring det med ungas psykiska ohälsa och hur unga personer mår dåligt och hur, och liksom att sprida det där budskapet om att det är faktiskt fler som mår psykiskt dåligt ibland och att man ska våga stå upp för sig själv, stå upp om man blir mobbad och man känner sig utanför. Och det tycker jag är ett ganska fint budskap. Nu är jag väl inte liksom the number one fan i fandomet. Men jag tycker i alla fall att deras budskap är väldigt bra. Att det är skönt det där. De är ett sånt, det räknas ju till världens mest populäraste pojkband just nu, det här BTS. Och jag tycker det är så skönt på något vis att det just är så populärt, för då har de så många andra fans också och många andra personer och historier som lyfts på sociala medier. Folk som är psykiskt dåligt eller känner sig utanför, som liksom finner tröst i det där bandet eller, och just tröst i varandra. I kommentarerna kan de säga, ja, men jag mår också dåligt eller det här har hänt mig. Att det öppnar upp liksom till samtal sinsemellan och människor från andra sidan världen, liksom, folk som inte känner varandra, får kontakt med varandra. Inser att vi alla är liksom människor trots allt, vare sig var man bor eller hur man ser ut. Och det tycker jag är ett väldigt fint budskap, att man inte är ensam. Och deras fandom, eller fans kallas just Army, att de är en armé liksom, som står bakom bandet. Men jag tycker det just är så fint eftersom armisarna eller armén står bakom varandra också. Att man kan känna sig starkt i det där när man lyssnar på deras musik, att man inte är ensam. Men sen finns det ju mycket annan typ av musik och idoler. Och du har kanske också någon idol, någon du ser upp till. Som är viktig, kanske inte bara på grund av att musiken är bra. Eller om det är en skådis eller vilken person den är. Att den är viktig för ditt liv och för din utveckling. Jag tycker att min mamma och min pappa är mina stora också. Två stora idoler. För det är de jag alltid har sett upp till. Jag har alltid sagt att jag skulle vilja vara som mina föräldrar när jag är vuxen. Jag säger det fortfarande som jag inte har insett att jag är vuxen vid det här laget. Nej, men hur viktigt det är sådär att ha en role model. Nu säger jag det på engelska. Det är ett svenskt ordet för svammen. Och ha en förebild. Liksom någon att se upp till. Och det kan ju vara någon i ens närhet eller någon kändis eller någon sån där. Men att det finns någon liksom på en vis som det känns som man kan vända sig till. Och jag tycker det är så bra med sångare eller skådisar eller andra man ser upp till som man egentligen aldrig har träffat. För då kan man göra sig
sin egen bild och tolkar det. Att det de säger, det säger de just till mig. Och att man blir starkt i det där. Att man inte är ensam. Det är ganska häftigt det där. Det är ett band jag brukar lyssna på också som är från Japan. Som heter One Ok Rock. Som jag har nämnt i min podcast till och med när jag pratar om musik. För att jag tycker att flera av deras låtar har också ett sånt himla bra budskap. Nu ska det nämnas att flera av låtarna är på japanska. Jag ska erkänna att jag kan inte japanska. Så det är mycket jag missar. Men av de engelska orden de sjunger. Och några av låtarna är på engelska. Så förstår jag vad det handlar om. Och då är det en låt som är speciellt bra. Liksom känner jag, som är så träffande för alla människor. Vare sig man har diagnos eller inte. Som går stand out, fit in. Att man liksom ska sticka ut istället för att passa in. Och att det också är ett sätt att passa in det här. Att våga stå upp för sig själv, för vem man är och vad man står för. Och för sina förutsättningar. För det är ju också att det inte är jämnt i livet. Att även om alla människor är samma så är inte alla samma förutsättningar eller möjligheter. Vissa personer har ju svårigheter som jag på grund av min diagnos. Jag har ju en önskan att någon gång, jag vågar knappt säga det, nej men de får gå på någon sån här större konsert, just eftersom det hade varit så häftigt att få uppleva atmosfären. Och just att det är lite svårt och liksom något som skulle ta mycket kraft och vara svårt för mig när det är mycket människor och liv runt omkring, men också något som skulle vara väldigt lockande att göra. Och just det där sammanhanget med andra, och får vara ett sammanhang också någon gång. Man går dit för att man gillar musiken. Man går i andra sammanhang, och mycket i min vardag nu, eftersom jag jobbar just kring mina diagnoser, så går det ut på att jag kommer dit som handikappad. Eller jag själv väljer att vara i sammanhang där det är andra handikappade. Men någon gång i ett sammanhang bara där man är där för att man gillar musiken. Det är en annan sångare också som jag tycker är lite häftig. Som jag också kan känna så där är lite häftig, som gav upp liksom hela sin karriär. Och han heter Jackson Wang och är en kinesisk sångare. Eller egentligen en koreansk. För han är med i ett koreanskt K-pop-band som heter GOT7. Men från början är han från Kina, att han är född där. Och nu även har han sin solokarriär. Han håller också på och gör kinesisk musik. Har till och med ett klädmärke i Kina. Men det är inte det som är så häftigt att han har blivit så stor och populär. Utan det jag tycker är häftigt är att han har offrat så mycket. För han var på väg till OS i fäktning. Han var jätteduktig och var liksom lovande inom det. Men gav upp allting när han fick förfrågan om, ska du inte testa att vara trainee och träna upp det liksom för ett koreanskt band? Och han bara, jo, det vill jag göra. Men alla i hans närhet, alla sa till honom att det är ingen bra idé. Ge inte upp din karriär, satsa inte på något nytt nu. Du har ju chans, liksom, du kan ju bli, få OS-medalj. Men han gav liksom upp allt för det där. Och det har ju lett till, tack vare hans stora engagemang just, att han inte gav sig, utan han ville bevisa att han faktiskt kunde, att han har blivit världskänd nu. Och det är kanske inte det som är belöningen, det där att man är världskänd, för det är kanske inte det viktigaste. Men just det där att man, hur ska jag uttrycka mig? Men att man får göra det man vill och att man faktiskt kan komma väldigt långt bara och ge allt. Sen är nackdelen av honom som role model. Han säger ofta i intervjuer att han inte sover så många timmar på natten för att han jobbar så mycket. Och det måste man ju må ganska psykiskt dåligt av. Jag skulle inte klara mig utan min nattsömn. Men annars hade det varit lite häftigt. Även om jag inte skulle vilja bli sångare i den bemärkelsen. Men jag tycker att det är så häftigt det här. Hur musik och hur andra sammanhang kan liksom överkomma svårigheter. Och hur man kan överkomma problem i vardagen. När jag är arg till exempel så kan jag lyssna på en viss typ av musik. När jag är ledsen på en annan. När jag är glad på någon annan. Att det finns liksom anpassat. Och jag är ju ingen sån som väljer musik utefter egentligen vad de sjunger eller spelar, utan mer efter känslan jag får. Det är ofta därför jag lyssnar på asiatisk musik eller musik från andra länder. Jag har några låtar från
på finska, några på norska, jag hade italienska, franska, jag hade hel uppsjö liksom, är blandat det där, för att egentligen vad de berättade är inte det viktiga för mig, utan det viktiga är liksom att få den här känslan man är ute efter. På något vis kan man mer njuta av musiken. Det är ju skillnad att njuta av en bra text och njuta av musiken liksom i sammanhang. Och det tycker jag, desto mer man tar del av ett annat språk, eller när man var liten och lyssnade på engelsk musik, när man inte kunde engelska, så fick man en viss, oj nu kommer jag över fokus, känsla av de låtarna. De började liksom med sig något speciellt. Men sen när man förstod vad de sjöng, så insåg man att hade man till exempel gått och tänkt som jag tänkt om de flesta, att det måste vara som de svenska mellolåtarna jag hörde när jag var liten. Alltid om kärlek och rosor. Men sen kunde det vara om hjärtesorg eller folk som har gjort slut eller våld och orättvisa i ett samhälle som egentligen texten handlar om, som jag helt hade missat. För jag hade bara hört det där sorgliga lite pianoklinket och tänkt, åh så romantiskt. Och det är egentligen lite synd då när man hör texten, för det tar ju liksom bort den här första känslan. Även om det är ju naturligtvis fantastiskt också med text, för det kan ju berätta en historia i sig. Och när man förstår texten som den här stand out, fit in, liksom att man ska stå upp för sig själv. När man hör det så blir man ju stärkt. Hade man inte förstått vad de sjöng då, så hade det ju bara varit en upptempolåt. Så där är ju verkligen att texten styrker det de säger. Så jag tycker det är ganska häftigt sådär att hur musik kan förena människor och förena liksom med sig själv om man var dåligt. Att jag lyssnar ganska ofta på musik, att man känner sig inte så ensam och man känner sig bekräftad och hörd. När jag var liten så sa alltid min mamma att man kunde höra exakt vad jag var, eftersom hon hörde rösten av vad jag sjöng, för jag sjöng alltid och det är jag fortfarande. Men nu har jag ju glädjen att ha upptäckt Spotify, så nu har jag bakgrundsmusik också, vilket är ganska bra när det är asiatiska låtar eller låtar på andra europeiska språk eller språk jag egentligen i övrigt inte kan. För då kan man nynna med ändå utan att det låter allt för jäkligt. För jag har ju ingen aning om vad de sjunger. Det hade varit roligt om de kom. Det är väl lite som Svenska kocken kan jag tänka mig. Som alla andra tycker låter svenskt, men när vi hör det så tänker vi det där är inte svenska alls. Så det hade varit lite kul. Jag märkte att jag gått och sjungit någon, jag tror det är kinesiskt låt, som jag liksom har bara härmat och sen upptäckte jag själv när jag lyssnade på vad det var jag sjöng. Liksom i förbifarten att jag gick och sjöng, jag är kött. Och bara, va? Vad har det med kärleksballaden att göra, jag är kött? Nej, det blev jättetokigt. Men jag funderade faktiskt på att sjunga lite här i den här. Kanske någon snutt av någon kinesisk låt eller så, för att få lite bredd i det hela. Men jag insåg att det är säkrast att låta bli för alla er tittare skull. Men nu ser jag att jag har pratat på ganska länge igen och ska ta avsluta det här. Men tack så jättemycket för att ni har lyssnat i hela... Vänta. Jag tänkte säga precis 14 minuter, men det är några sekunder kvar. Jag missade den där klatschiga avslutningen. Men jag får väl ta och säga hej då och ta hand om er och gå titta ut och se hur det har blivit med det här snövädret. Men nu, faktiskt, 14 minuter! Woo, en video på 14 minuter! Yes! Ta hand om er så syns vi. Hej!